Tjenare alla svenska medborgare med svenska flaggan som symbol för frihet och trygghet, som dessvärre har blivit deformerad av våran elementa regering bestående av Löfven och company och hans flatlöss i Rosenbad. Vi hade en gång en stolt flagga som vi var stolta över. Vi sjöng nationalsången med stolthet. Vi firade midsommar med stolthet och var nationalister och älskade vårt land. Jag hoppas fortfarande att alla svenskar faktiskt älskar sitt land. Men jag betvivlar att det är så med tanke på hur man ser hur folk röstar i vårt land. Jag har väldigt svårt att tro att folkhemmet som var förr, det kommer aldrig uppstå mer. Kalle SHA70 har gjort ett par väldigt, väldigt fina videor med hur det såg ut förr. Och jag som barn minns det. Jag kommer ihåg när man åkte hölasset och hästen drog kärran och vi hoppar i höet i ladan och så vidare. Dagens ungdomar vet inte vad det är för någonting. De vet inte vad en häst är. De vet inte vad en ko är. Tjur. De vet inte vad en traktor är. Då får man slå det på Wikipedia och kolla det på datorn för att se vad det var. För de har ingen aning om det. Men jag vet. Det var väldigt, väldigt mycket roligt på den tiden, lika väl som det var tråkigt och mycket elände. Men det var ju långt ifrån den misär vi lever idag som vi har i samhället med tanke på all denna massinvandring, valboskap som är importerade för att stödja det här jävla arslet Löfven och hans gelika. Det är för mig obegripligt och jag fattar inte att inte folk ser upp och vaknar någon gång. Jag har ju sagt det här så många gånger och ni tycker att åh vad han tjötar den jävla idioten. Jag tycker gärna det. Det får ni gärna göra. Men jag kommer att fortsätta med det tills ni vaknar. Ni som är vakna behöver ju inte lyssna. Men alla andra som inte är vakna. Vi måste ju väcka dem. Bling, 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 bling. Ja, klockan är nere och så prenumerera bland annat. Men jag menar, ni ser ju själva vilken väg vi är på. Och vi kan ju inte sluta och luta oss tillbaka så här och säga så här att ja, fy fan vad gött, nu har ni löst allting, nu rullar det på, nu skiter vi det här. Det ordnas alltid, det är alltid någon annan som fixar det. Tyvärr är det inte så. Det är ingen annan som fixar det medan vi själva. Gott folk, så är det. Jag tänker på det här att med tanke på det här med covid-19 och sprutor hit och dit, det kommer den ena vågen efter den andra. Jag bara väntar på tsunamin ska komma också med det här jävla viruset och skit och det tjötas hit och dit om det här viruset. Det ena säger sig att det inte är så farligt, det andra säger så och sprutor hit och sprutor dit och vaccin hit och vaccin dit och så vidare. Det är så många olika uppgifter om det här jävla vaccinet och sprutor och skit. Och min bästa vän Agneta, hon har ju läst eller inte läst, hon har sett det här, det finns ju 17 sidor och sen 147 sidor om vad fan det är om det här corona och sprutor och allt vad det är. Jag har inte läst, jag tänker inte göra det heller för det mäktar jag inte med. Men som sagt, jag tror faktiskt att det är så här. Det är min personliga uppfattning och tro. Ingen annans. Det är jag som säger det och jag tror på det. Och det är följande att jag tror att svenska staten vill kuba oss. Även om inte ni vill tro det. Men de vill kuba oss med skrämselpropaganda. Tar du inte sprutan då får du inte resa utan att du ska ha ett covid-19-pass i telefonen. Och du ska ha fan och hans moster för att resa. Det här är rena jävla öststaterna. Jag har kört genom öststaterna. Han, Kalmar-Johnny,
som har kört hela jorden runt nästan med lastbil, han kan ju intyga att det var så här. Och det är så här sossarna vill ha det. De vill kuva oss och skapa ett nytt DDR. För att vi har inga murar än. Men vänta, murarna har semester. När murarna och målarna kommer tillbaka, då jävlar sätter de igång och murar den här muren. Jag lovar. För det här är inget annat än en jävla, enligt min egen tro, skrämselpropaganda. Ingenting annat. Jag tror personligen inte på den här jävla sprutorna, den skiten. Absolut inte. Sen är det naturligtvis så att det är upp till var och en. Om vill man tala så gör man det. Det är ju folk som har dött av de här sprutorna och på sprutorna. Det kan ju vara underliggande sjukdomar som kanske också varit orsak till det, vad vet jag. Men jag tror inte på det här i alla fall. Och min tanke är då, som jag sa till Agneta när jag pratade med henne, att det verkar nästan som att regeringen vill ha bort oss äldre människor som har jobbat och slitit och byggt upp det här samhället vi hade i Sverige. Jag sa inte som vi har, jag sa som vi hade. Men vi har inte kvar det som vi har byggt upp, tyvärr. Och det verkar som att Socialdemokraterna och det här nazipartiet vill ha bort alla äldre människor. Där har sprutor som att man är på fortare undan och på väck äldre människor. För det är ju som i gamla bilar. Människor äldre som jag och många med mig i min åldersgrupp. Jag är 78 som jag har sagt, och de som är äldre. Vi är i denna satans regeringen i deras ögon. Vi är förbrukade. Vi är en belastning. Och det sa ju hon Strandade en gång uttryckligen, att alla äldre är en belastning. Vi är ingen tillgång längre. Det är som en biljävel. Man köper en ny bil och så kör man den jäveln till motorn rasar. Och man inte tycker att det är lönt att reparera den längre. Det är samma med oss. De tycker att vi är förbrukade. Vi har kört vårat race. Och nu är det dags att skrota oss, som man gör med bilen. Man lämnar in bilen till skroten. Och det är samma med oss. Det vill de göra med oss också. De vill skrota oss också för att spara in pengar. De slipper betala pensioner och allt annat som då ingår i vårt livsverk. Men då kan vi lägga de pengarna på Volvo-skåpen istället. Jättebra! Då får vi fan raketforskare istället ju. Istället för oss jävla dörrnickar som är pensionärer och helt dumma i huvudet enligt sossarna och deras regering. För det är så de ser på oss. Så uppfattar jag personligen det också. Så att vi är som gamla bilar, mina vänner. Oss pensionärer ska vi skrota. Ni är förbrukade, ni har gjort det, ni har betalt mycket skatt och så byggt upp. Jag vet, tack så mycket. Men nu är det dags för dig att lämna in, så det, för nu har du gjort ditt. Och nu ska vi sätta in nya bilar. Ja, med nya motorer. Ja, helst bränslefri, det ska vara el då. Svanhalsen har förespråkat det i Bolund. Och hon är Stenevi. De jävla aserna. Sätter en sån här jävla snurra i röven på våra spår så de kan alstra el utav helvete. Ja, ni tror inte att jag är riktig. Nej, det är jag inte heller när det gäller detta. Jag är inte riktig, men det är ett sätt för mig att se på det i alla fall. Och varför har du solglasögon på det då? Jo, för jag har blivit en jävla ljusskygg individ faktiskt. Men den här solen, den tar så mycket på mig. Så jag tänkte, protect yourself. Ja, det sista var ju engelska då. Skydda dig själv alltså. Ja, och det gör jag. Och det lägger jag till. Ja, ja, så är det. Fredag. Härligt. Ja, att helgen kommer. Ja, jag har inte jobbat så jag jobbar ju så till vidare. Jag går med hunden och katten och så att jag har gjort mitt också. Men för mig är det fredag varje dag. Men för er alla som har jobbat hela veckan i denna värmen och knedjat. Jag önskar er verkligen en underbar trevlig helg med många goda öl eller en drink och lite svalka. Och att ni får njuta av god mat samtidigt. Sköt om er allihopa och ha det så bra. Och ni som, jag bara säga en sak till. Den killen som skrev till mig om att jag inte skulle behöva, jag skulle få vård om jag åkte på covid-19 igen. För han tyckte väl att jag har brukat det då. Han svarade mig då på tuben.
Ni kan gå in och kolla det på min sista mail. Om ni som är intresserade så kan ni gå in och svara på han, eller kolla på hans svar till mig. Nu kommer jag inte ihåg hans alias. Men det var en svartvit bild på honom i alla fall. Och det var en spansk stor, det verkar som att det var spanjor eller någonting, jag vet inte, men det såg sånt ut i namnet i alla fall. Gå gärna in där och kolla. Jag har svarat honom. Och så vidare. Så får ni gärna tycka och säga till vad ni tycker om det han skrev igen. För han gjorde en pudel av en chefer, tycker jag. Och det är bra det. Aldrig fel att säga att man gjorde fel eller man ändrade sig. Men han ändrade sig i mångt och mycket inte. Nej, han bidrar vad han sa i princip kan man säga. Men okej. Okay. Jag respekterar det, absolut. Okej. Okay. Tjingeling allihopa.